Vi avslutar den nationella totalförsvarsdagen 2022 i Malmö. Det gör vi här i tältet för frivilliga försvarsorganisationer på Stortorget. Där bland annat då FRO har varit med och informerat en strida ström av människor som har passerat igenom under dagen. Vi har rekryterat medlemmar och vi har berättat om totalförsvaret och vårt erbjudande. Men vi har också varit på posthusplatsen. Och på posthusplatsen befinner jag mig nu vid Svenska Kraftnät och Molus-uppdraget. Mobilt lednings- och sambandsstöd. Och här finner vi Jens Rick som har stått och träffat människor under hela dagen. Och då ställer jag ju frågan till dig, hur tycker du att det har gått? Jag tycker det har gått helt fantastiskt. Det har varit gott om folk, gott om frågor, fint väder, perfekt kombo. Det är fantastiskt kul att höra och det är min uppfattning också att på alla platser så har det varit stort engagemang och vi har verkligen jobbat med att förmedla vad totalförsvaret innebär. Och jag vill tacka alla funktionärer som har ställt upp och möjliggjort detta. Och därmed så sätter vi punkt för den nationella totalförsvarsdagen 2022 i Malmö. Tack!